Lektion 1. Tidshanteringstekniker. Hej Anna, har du funderat på att leta efter tidshanteringstekniker online? Hej John. Ja. Jag tror att det verkligen kan hjälpa oss att bli mer produktiva. Absolut. Det finns så många resurser tillgängliga som ger värdefulla tips. Jag har hört talas om tekniker som Pomodoro-tekniken och tidsblockering. De är effektiva. De hjälper till att behålla fokus och hantera uppgifter effektivt. Definitivt. Jag är också intresserad av att lära mig om prioriteringsmetoder. Det är viktigt. Att veta hur man prioriterar uppgifter kan förbättra produktiviteten avsevärt. Kanske kan vi hitta lite tidshanteringstekniker online och prova dem tillsammans. Det låter som en plan. Låt oss undersöka och dela våra resultat. Lektion 2. Vikten av medvetenhet. Hej Anna, har du någonsin tänkt på hur försiktig du måste vara på trånga platser? Hej John. Ja. Du måste vara försiktig så att ingen trampar på dig. Exakt. Det är viktigt att upprätthålla medvetenhet om din omgivning. Definitivt. Och du skulle också behöva se upp för katter, hundar och fåglar i parker. Det är sant. Djur kan vara oförutsägbara, särskilt i livliga områden. Rätt. Det kan vara ett riktigt äventyr att navigera bland människor och husdjur. Ibland känns det som en omgång dodgeball, eller hur? Absolut. Men det kan också vara roligt att observera de olika interaktionerna som händer runt omkring dig. Ja, att titta på folk kan vara underhållande. Det är intressant att se hur alla beter sig. Jag håller med. Låt oss göra det till en punkt att snart utforska en park tillsammans. Bra idé. Vi kan njuta av naturen samtidigt som vi är vakna. Lektion 3. Vädret i april. Hej Anna, har du märkt att vädret börjar bli lite bättre? Hej John. Ja. April är definitivt den regniga månaden, men den medför några uppfriskande förändringar. Absolut. Regnet hjälper blommorna att blomma vackert. Det gör det. Jag älskar att se alla färger i naturen under den här tiden. Och luften känns så frisk efter en regnskur. Det är föryngrande. Säkert. Har du någon favorit utomhusaktiviteter till våren? Jag tycker om att vandra när vädret blir varmt. Det är ett bra sätt att uppskatta naturen. Det låter underbart. Jag älskar att ha picknick i parken när solen kommer fram. Ja. Låt oss planera en picknick när vädret stabiliseras. Lektion 4. Effektiva kommunikationsstrategier. Hej Anna, hur tror du att vi kan förstärka våra nyckelbudskap effektivt? Hej John. Jag tror att tydlighet är viktigt. Att förenkla våra meddelanden gör dem mer begripliga. Exakt. Att använda ett enkelt språk hjälper publiken att snabbt förstå våra poänger. Vad sägs om att åtgärda eventuella missförstånd? Det är en bra idé. Att förutse frågor kan hjälpa till att förtydliga våra avsikter. Ja, och bilder kan också vara kraftfulla.
De ökar förståelsen och retentionen. Absolut. Infografik och diagram kan förmedla information effektivt. Jag tror också att publiken blir intresserad av att engagera publiken genom frågor. Definitivt. Interaktion gör att kommunikationen känns mer personlig och slagkraftig. Låt oss brainstorma några strategier att implementera i vår nästa presentation. Bra plan. Jag är glad över att förbättra vår kommunikationsförmåga tillsammans. Lektion 5. Infödda kulturer och deras livsstilar. Hej Anna, visste du att många indianer nära Nordamerikas östra kust lever av en kombination av jordbruk och jakt? Hej John. Ja. Det är fascinerande hur de balanserar båda aktiviteterna för näring. Exakt. Jordbruket ger en stabil matkälla, medan jakt ger variation till kosten. Rätt. Och det kopplar dem också till deras traditioner och landet. Vilka grödor tror du att de kan växa? Jag föreställer mig att de skulle odla majs, bönor och squash, vilket är viktigt i deras kultur. De är kända som i de 3 systrarna. Det är intressant hur de stödjer varandras tillväxt. Ja. Det är ett perfekt exempel på hållbara jordbruksmetoder. Hur är det med jaktaspekten? Jakt ger inte bara mat utan stärker också gemenskapsbanden under stamjakt. Absolut. Det är en viktig del av deras arv. Låt oss lära oss mer om deras traditioner någon gång. Lektion 6. Skönheten genom en fotografs lins. Hej Anna, har du någonsin sett världen genom en fotografs lins? Hej John. Ja. Det är inspirerande att se skönheten fångad i fotografier. Exakt. En skicklig fotograf kan förvandla vanliga scener till extraordinär konst. Jag håller med. Sättet de leker med ljus och vinklar kan förändra hela stämningen i ett foto. Har du själv testat att fotografera någon gång? Jag har. Jag älskar att fånga naturen, speciellt blommor som blommar. Hur är det med dig? Jag tycker om landskapsfotografering. Det är något magiskt med vidsträckta horisonter. Definitivt. Och det är fantastiskt hur en enda bild kan berätta en historia. Ja. Låt oss planera en fotodag tillsammans och utforska våra kreativa sidor. Lektion 7. En hälsosam frukostrutin. Hej Anna, vad brukar du äta till frukost? Hej John. Jag brukar ha en skål med havregrynsgröt med frukt eller yoghurt och granola. Det låter näringsrikt. Havregrynsgröt är ett bra sätt att börja dagen på. Absolut. Det håller mig mätt och ger varaktig energi. Hur är det med dig? Jag gillar smoothies, speciellt med spenat och bananer. De är uppfriskande och hälsosamma. Det är ett utmärkt val. Smoothies är så mångsidiga. Du kan lägga till så många ingredienser. Ja. Jag gillar att experimentera med olika smaker. Lägger du någonsin till nötter eller frön till din havregryn? Det gör jag. Att tillsätta mandel- eller chiafrön ökar näringen ännu mer. Bra idé.
Låt oss dela med oss av några recept och prova att laga mat tillsammans någon gång. Lektion 8. Förfrågningsresultaten. Hej Anna, jag läste nyligen om en undersökning gjord i flera länder angående utbildningsreformer. Hej John, det låter fascinerande. Vilka var de viktigaste resultaten av utredningen? Resultaten visade att länder med stark tonvikt på lärarutbildning såg betydande förbättringar i elevernas prestationer. Det är intressant. Angav de vilka träningsmetoder som var mest effektiva? Ja, de lyfte fram samarbetsstrategier för undervisning och kontinuerlig professionell utveckling som nyckelfaktorer. Jag kan se hur samarbete skulle gynna lärare. Fanns det några överraskande resultat? Absolut. Vissa länder som investerade mycket i teknik rapporterade minimala vinster jämfört med de som fokuserade på traditionella undervisningsmetoder. Det är ganska oväntat. Det verkar som om en balans är nödvändig. Föreslog utredningen några specifika rekommendationer? Den rekommenderade ett skräddarsytt tillvägagångssätt som tar hänsyn till varje lands unika kulturella och utbildningsmässiga sammanhang. Det är vettigt. Anpassning är avgörande för effektiv implementering. Hur tror du att detta påverkar framtida politik? Jag tror att det kommer att uppmuntra beslutsfattare att prioritera forskningsstödda strategier framför lösningar som passar alla. Jag håller med, John. Det är viktigt att reformer bygger på bevis snarare än trender. Vad tror du är nästa steg för dessa länder? De bör övervaka och utvärdera effekten av eventuella förändringar för att säkerställa att de uppfyller sina utbildningsmål. Lektion 9. Anpassning till förändring. Morgon Anna, jag har funderat på vikten av att snabbt anpassa mig till förändringar i vår miljö. Hej John, det är ett spännande ämne. Anser du dig själv som anpassningsbar? Ja, jag anpassar mig lätt till förändringar, särskilt i mitt arbete. Hur är det med dig? Jag tror att jag anpassar mig också bra, men ibland tar det mig en stund att anpassa mig. Vad hjälper dig under övergångar? Jag fokuserar på att behålla ett positivt tänkesätt och se förändring som en möjlighet till tillväxt. Det är en bra attityd. Jag påminner mig ofta om att förändring kan leda till nya möjligheter. Exakt. Har du stött på några betydande förändringar nyligen? Jag har nyligen bytt jobb och den nya miljön har varit helt annorlunda. Det måste vara utmanande, men spännande också. Hur klarar du övergången? Jag försöker lära av mina kollegor och fördjupa mig i den nya kulturen. Det är ett smart tillvägagångssätt. Att engagera sig med andra kan göra anpassningsprocessen smidigare. Absolut. Jag tror att bygga relationer är nyckeln till att känna sig bekväm i en ny miljö. Jag håller med. Stöd från kollegor kan avsevärt förbättra ens anpassningsförmåga. Lektion 10. Morgonrutiner. Hej Anna, jag vaknar 6:00 varje morgon. Verkligen. Det är tidigt. Vad motiverar dig att gå upp så tidigt? Jag tycker att det ger mig ett försprång på dagen att vakna tidigt. Har du en morgonrutin? Det gör jag, men jag brukar vakna runt 7:00.
Jag gillar att börja dagen med en god frukost. Det är en bra vana. Går du och joggar på morgonen också? Ibland. Jag tycker om att jogga på helgerna, men vardagarna brukar vara för hektiska för mig. Jag förstår. Jag försöker lägga till en kort joggingtur även under hektiska dagar. Det ger mig energi inför den kommande dagen. Det låter fördelaktigt. Har du märkt några förändringar sedan du började jogga regelbundet? Ja, mina energinivåer har ökat och jag känner mig mer fokuserad under dagen. Det är imponerande. Träning kan verkligen påverka vår produktivitet. Vad gör du mer på morgnarna? Jag ägnar också några minuter åt att läsa för att stimulera mitt sinne innan jag börjar jobba. Det är ett underbart sätt att börja dagen på. Jag kan försöka införliva det i min rutin. Jag rekommenderar det starkt. Det sätter en positiv ton för resten av dagen. Lektion 11. Historiska invasioner. Hej Anna, jag har läst om invasionerna som inträffade under 800- och 900-talen. Hej John, det låter spännande. Vilka grupper var främst ansvariga för dessa attacker? Vikingarna var särskilt aktiva under den tiden och plundrade många kustnära bosättningar över hela Europa. Det är vettigt. De var kända för sina våldsamma räder. Men hur var det med engelsmännen som invaderade Irland på 1100-talet? Ja, det var också en viktig händelse. Den engelska invasionen markerade början på en lång period av konflikter och kulturellt utbyte. Verkligen. Det är fascinerande hur sådana invasioner formade historien för båda regionerna. Fanns det några bestående effekter av den invasionen? Absolut. Det ledde till upprättandet av engelskt styre i delar av Irland, vilket påverkade språk, kultur och markägande. Det är ganska effektfullt. Hur tror du att dessa historiska händelser ses idag? Många människor ser dem genom kulturarvets lins och erkänner både konflikter och samarbete som följde. Det är ett balanserat perspektiv. Det är viktigt att lära av historien för att förstå nuvarande relationer mellan länder. Exakt. Att förstå historien kan främja empati och en känsla av enhet mellan olika kulturer. Lektion 12. Helgplaner. Hej Anna, har du gjort några planer för helgen? Inte än. Jag tänkte åka imorgon för att utforska den lokala konstutställningen. Det låter härligt. Jag har hört att den innehåller några otroliga samtida artister. Ja, jag har läst om det också. Hur är det med dig? Några planer för helgen? Jag funderar på att kolla in en ny restaurang som precis öppnat i stan. Det låter lockande. Har du sett menyn än? Jag har. De erbjuder olika kök, men jag är särskilt exalterad över deras fusionsrätter. Fusionsmat kan vara fascinerande. Det är alltid roligt att prova nya smakkombinationer. Absolut. Jag tycker att det är ett bra sätt att uppleva olika kulturer genom mat. Jag håller helt med. Vi kanske kan kombinera våra planer. Vi kunde besöka utställningen och sedan prova restaurangen efteråt. Det är en fantastisk idé.
Det skulle ge en väl avrundad dag av konst och kulinariska utforskande. Lektion 13. Utforska lokal kultur. Morgon Anna, jag tycker att vi ska kolla in de berömda landmärkena först när vi besöker staden. Jag håller med. Arkitekturen och historien är alltid fascinerande att utforska. Vilka landmärken har du i åtanke? Jag har hört att det antika slottet är ett måste. Dess historia går tillbaka århundraden. Det låter spännande. Hur är det med det lokala köket? Några speciella rätter du är sugen på att prova? Jag är glad över att prova den traditionella grytan. Det sägs vara det bästa i regionen. Det låter läckert. Jag har också läst om deras berömda bakverk. Jag tycker att vi ska prova dem också. Absolut. Desserter är alltid en höjdpunkt för mig. Att utforska lokal mat kan förbättra vår kulturupplevelse. Definitivt. Det ger oss en smak av den lokala livsstilen och traditionerna. Hur hittar du vanligtvis de bästa ställena att äta på? Jag litar ofta på rekommendationer från lokalbefolkningen eller kollar online-recensioner. Det hjälper att upptäcka dolda pärlor. Lektion 14. Matinköpsäventyr. Hej Anna, jag måste hämta lite matvaror. Vill du följa med? Hej John, det låter kul. Vad behöver du skaffa? Jag har en lista förberedd, mest frukt och grönsaker, plus några snacks. Stor. Jag tycker om att plocka fram färskvaror. Har du några favoriter? Jag älskar avokado och bär. De är så mångsidiga. Hur är det med dig? Jag är väldigt förtjust i bananer och spenat. De gör en fantastisk smoothie. Absolut. Smoothies är ett fantastiskt sätt att blanda in hälsosamma ingredienser. På tal om hälsosamt, föredrar du ekologiska eller konventionella produkter? Jag lutar åt ekologiskt när jag kan, men jag tycker att det är viktigt att välja det som passar din budget. Det är ett vettigt tillvägagångssätt. Balans är nyckeln. Testar du några nya recept den här veckan? Ja, jag planerar att göra en grönsaksröra. Det är snabbt och gott. Det låter härligt. Jag kanske måste låna det receptet. Har du någon speciell sås du använder? Jag brukar göra en enkel sojasås och vitlöksmix. Det ger fantastisk smak. Lektion 15. Fira Thanksgiving. Morgon Anna, när semestern närmar sig. Jag ser fram emot helgen. Hej John, jag också. Thanksgiving i Kanada är en så härlig tid. När firas det? Det firas den andra måndagen i oktober. Har du några speciella traditioner? Ja, min familj samlas alltid för en stor middag och vi delar med oss av vad vi är tacksamma för. Det är underbart. Jag älskar den aspekten av Thanksgiving. Vad brukar stå på ditt middagsbord? Vi har vanligtvis kalkon, fyllning och pumpapaj. Hur är det med dig? Vi har en liknande fest, men min familj tycker också om skinka som ett alternativ till kalkon. Det låter läckert. Jag kunde inte hålla mer med om vikten av familj under den här tiden.
Absolut. Det är en fantastisk möjlighet att återknyta kontakten och njuta av varandras sällskap. Jag hoppas att du får en underbar tid med din familj denna Thanksgiving. Tack, Anna. Jag hoppas att ni också får ett fantastiskt firande. Lektion 16. Lär dig spela gitarr. Hej Anna, jag har funderat på att lära mig spela gitarr. Hej John, det låter spännande. Har du spelat något instrument tidigare? Inte riktigt, men gitarren verkar utmanande men ändå givande. Det kan definitivt vara knepigt i början, men övning ger färdighet. Jag har hört att det kan hjälpa att börja med enkla ackord. Ja, att lära sig några grundläggande ackord öppnar upp för många sångmöjligheter. Det är uppmuntrande. Spelar du några musikinstrument? Jag spelar piano, och det är ett underbart sätt att uttrycka mig. Det är imponerande. Tror du att lära sig gitarr skulle komplettera dina pianokunskaper? Absolut. Varje instrument erbjuder ett annat perspektiv på musik. Det vill jag gärna utforska. Jag kanske tar några lektioner snart. Lektion 17. Morgonritualer. Morgon Anna, jag behöver mitt kaffe för att fungera på morgnarna. Hej John, jag förstår helt. Kaffe är viktigt för många människor. Har du något favoritsätt att förbereda det på? Jag föredrar en stark espresso för att kickstarta min dag. Hur är det med dig? Jag njuter av en god cappuccino. Den skummande mjölken ger en så fin touch. Det låter härligt. Förutom kaffe, finns det något annat du gör för att få energi på morgonen? Jag gillar att ta några minuter för att meditera. Det hjälper verkligen att rensa mitt sinne och sätta en positiv ton för dagen. Meditation är en fantastisk träning. Jag går ofta en kort promenad för att njuta av den friska luften. Det är en bra idé. En promenad kan vara uppfriskande. Har du någon favoritrutt? Jag älskar att gå genom den närliggande parken. Den har vackra träd och en lugn atmosfär. Låter härligt. Att vara i naturen kan definitivt förbättra ditt humör. Absolut. Jag tror att börja dagen med positiva vanor verkligen påverkar hur vi mår. Lektion 18. Väderprognos. Hej Anna, såg du väderprognosen? Det kan komma en dusch på eftermiddagen. Hej John, ja, det märkte jag också. Det är alltid bra att vara förberedd. Tycker du att vi ska bära paraplyer? Det tycker jag är en klok idé. Hellre safe than sorry, eller hur? Exakt. Jag ogillar att bli fast i regnet oväntat. Planerar du att göra något utomhus idag? Jag tänkte ta en cykeltur, men jag kanske tänker om regnet kommer. Det är förståeligt. Jag hade liknande planer för en picknick, men jag kanske måste ändra på dem också. Vi kanske kan boka om till en annan dag när vädret är gynnsammare. Det låter som en plan. Förhoppningsvis skiner solen starkare snart. Jag håller tummarna. Det är alltid trevligt att njuta av utomhusaktiviteter utan att oroa sig för vädret. Lektion 19.
naturutflykter. Morgon Anna, jag har hört att vi brukar ha vackra stigar att vandra runt här. Hej John, det låter bra. Att vandra är ett så underbart sätt att få kontakt med naturen. Det är det verkligen. Har du en specifik park som du tycker om att besöka för vandringar? Ja, jag älskar att gå till Green Valley Park. Lederna är välskötta och erbjuder fantastisk utsikt. Jag har hört talas om den parken. Jag borde definitivt kolla upp det. Vilken är din favoritbana där? River Trail är min favorit. Den rinner längs med en vacker bäck och har gott om skugga. Det låter perfekt för en varm dag. Går du ofta på vandring med vänner eller ensam? Jag brukar gå med vänner. Det gör upplevelsen roligare. Hur är det med dig? Jag vandrar ofta ensam, men jag skulle inte ha något emot att gå med i en grupp för en förändring. Det kan vara kul att dela äventyret. Absolut. Jag skulle älska att vandra tillsammans någon gång och utforska nya stigar. Det är en bra idé. Låt oss planera en vandringsresa snart. Lektion 20. Historiens fascination. Hej Anna, har du någonsin tänkt på hur historien bokstavligen ligger i din hand? Hej John, det är en intressant tanke. Syftar du på artefakter eller kanske gamla mynt? Exakt. Att samla historiska artefakter är en fascinerande hobby. Det kopplar oss till det förflutna. Det är det verkligen. Föreställ dig att hålla i något som en gång användes av människor för århundraden sedan. Vad samlar du på? Jag brukar samla på vintagevykort. De ger en inblick i hur människor levde och kommunicerade. Det är en unik samling. Jag älskar tanken på att se historiska platser från ett annat perspektiv. Ja, och att läsa meddelandena på dem kan vara ganska upplysande. Det är som ett fönster in i deras vardag. Jag kan tänka mig. Jag tycker om att besöka museer för att se artefakter, men att samla på låter ännu mer personligt. Det är det. Varje del berättar en historia. Har du någon favorithistorisk period eller händelse? Jag är särskilt fascinerad av renässansen. Konsten och kulturen från den tiden är anmärkningsvärd. Renässansen var verkligen en omvälvande period. Det väckte så mycket kreativitet och innovation. Lektion 21. Planera framåt. Hej Anna, när vi planerar vår resa, tycker du att vi ska boka boende i förväg? Hej John. Ja, jag föreslår att du bokar i förväg för att säkra en bra plats, särskilt under högsäsong. Det är en smart idé. Det kan vara svårt att hitta bra alternativ i sista minuten. Exakt. Dessutom ger det oss sinnesfrid att veta att vår vistelse är ordnad. Har du kollat några ställen? Jag hittade några alternativ på nätet som ser lovande ut. Ska vi granska dem tillsammans? Absolut. Det skulle vara bra att jämföra och se vad som passar vår budget. Rätt. Jag tror att det är viktigt att hitta en plats med bra recensioner. Ja, och jag föredrar någonstans nära de attraktioner vi vill besöka. Det är vettigt. Närhet kan spara oss mycket restid.
Låt oss slutföra våra val snart. Lektion 22. Säkerhet under stormar. Morgon Anna, jag tänkte på hur viktigt det är att vara säker vid hårt väder. Hej John, absolut. Du skulle behöva vara på en säker plats om en orkan eller tornado förutspåddes. Exakt. Det är viktigt att ha en plan på plats. Har du några akuta åtgärder hemma? Ja, jag har ett förrådspaket med nödvändigheter som vatten, mat och en ficklampa. Det är klokt att vara förberedd. Det är ett bra tillvägagångssätt. Jag tror att det också är viktigt att hålla sig informerad genom vädervarningar. Definitivt. Det är bättre att vara medveten om eventuella förändringar i prognosen. Har du någonsin behövt avbryta planer på grund av vädret? Jag har. Jag minns att jag avbröt en picknick en gång när det förutsågs en storm. Det var en besvikelse men nödvändigt. Jag förstår. Säkerheten ska alltid komma först. Det är bättre att boka om för en soligare dag. Absolut. Planering för det oväntade är nyckeln. Låt oss se till att vara säkra och njuta av våra aktiviteter. Lektion 23. Konsten att baka. Hej Anna, jag gjorde en chokladkaka med lager av kola och en vaniljsmörkrämfrosting. Hej John, det låter jättegott. Hur lyckades du skapa ett sådant mästerverk? Det tog lite tid, men jag följde ett recept noga. Lagertekniken kan vara knepig. Jag kan bara föreställa mig. Tycker du om att baka ofta? Eller var detta ett speciellt tillfälle? Jag bakar ganska ofta, speciellt när jag vill unna vänner eller familj. Det är ett bra sätt att dela glädje. Det är underbart. Jag älskar bakverk, men jag bakar inte så mycket som jag skulle vilja. Vilken är din favoritdel av att baka? Jag älskar processen att blanda ingredienser och aromen som fyller köket. Det är ganska terapeutiskt. Jag håller helt med. Doften av nybakat är oemotståndlig. Har du några tips till en nybörjarbagare? Börja med enkla recept och var inte rädd för att göra misstag. Varje försök lär dig något nytt. Det är ett bra råd. Jag måste snart prova att baka. Några rekommendationer på ett nybörjarvänligt recept. En klassisk vaniljkaka är en bra början. Det är mångsidigt och du kan lägga till olika smaker eller pålägg. Lektion 24. Hitta en plats att bo på. Morgon Anna, om vi planerar vår resa måste vi överväga boende. Hej John, absolut. Nära stadens centrum skulle vara perfekt för enkel tillgång till attraktioner. Jag håller med. Jag föreslår att du kollar in Bedford Hotel. Jag har hört bra saker om det. Det låter lovande. Vilka funktioner erbjuder den? Det har bekväma rum, gratis wifi och en härlig frukost. Dessutom är det bekvämt beläget. Det är fantastiskt. Närhet till kollektivtrafik är också viktigt för sightseeing. Exakt. Att bo nära stadens centrum gör det lättare att utforska utan att slösa tid på pendlingar.